Nu har vi bara två bidrag som ännu inte har fått alla sina poäng. En av er kommer att representera Sverige i Eurovision Song Contest i Tel Aviv. Det står emellan Bishara och John Lundvik. Mina damer och herrar, Melodifestivalens vinnare 2019 är... Melodi nummer 10! Too late for love! Stort grattis till John Lundvik och Too late for love som har beslutat med 181 poäng efter att Lidl har gett honom 85 poäng. Grattis också Bishara som fick näst mest poäng av er, 69 stycken, och slutade på en andra plats. Andas man, andas. Vad vill du säga till svenska folken? Tänk mindre, känn mer. Ingenting är omöjligt om det känns rätt i hjärtat. Tack! Du ska nu alltså till Tel Aviv. Du ska representera Sverige i Eurovision Song Contest. Klassisk sportfråga. Hur känns det? Det känns helt otroligt bra. Jag ska försöka sjunga också. Ja, men det klarar du. Okay. Jag tror att alla är överens om att sjunga är faktiskt det som du kan. Okej. Okay. All right? Okej. Okay. Nu är det bara en liten stund kvar, sen ska du ta över sångfågeln. Tack, stort snälla. Lycka till. Och tack, stort, stort grattis. All right? Ta ett litet andetag och sen kör vi. Tack. Och på scenen står fjolårets vinnare Benjamin Ingrosso, redo att räcka över sångfågeln. Nu tillhör en John Lundvik, Sveriges nya mästare. Brons i fjol, guld ikväll. Och Too Late for Love är skriven av Anders Wrethov tillsammans med Andreas Stone Johansson och John Lundvik själv. Anders Wrethov som kom tvåa i fjol för Cypern med Fuego. Stort grattis! Älskade Sverige, ni gjorde det. Ni röstade med hjärtat. Den 14 maj startar tävlingen nere i Tel Aviv. Och vi önskar ju såklart John Wick allra största lycka till. Ja, och nu får jag den sinnessjuka glädjen att berätta det här. För ikväll är det röstningsrekord med 15 miljoner 757 707 gånger. Och det har dragit in hela 4 273 096 kronor till Radiohjälpen. Också rekord! Från botten av alla våra hjärtan. Tack, tack tusen gånger. Tack Sverige. Efter programmet så kommer vi också få se vinnarintervjun med John Lundvik från scen. Ja, och vi tackar så mycket från oss för oss. Vi hoppas att ni har haft lika roligt som vi har haft det. Nu återstår bara en sak. Exakt, det viktigaste av allt. Vinnaren av Melodifestivalen 2019, John Lundvik!